Så, okej. Okay. Är du redo? Ja, fast eftersom jag håller på att flytta över filer och sånt så går det här lite... Lite segt. Det är lugnt, Så ja, okej. Okay. Hade vi överlevt hundarna? Hur var det? Oh, herregud, det här går helt långsamt. Jag minns faktiskt inte vad vi gjorde, jag har en fisk. Jo, vi hade precis överlevt hundarna. Och vi gick tillbaka till lägret. Men det här går inte. Saker. Jag tror vi måste... Det svarar inte här. Jag stänger av Don't Starve. Hur går det här? Just det, här var en massa gammal mat, ja. Kör lite bär då. Nu går det snabbare. De här är nära att dö. Och med dö menar jag ruttna. Den kommer 100 megabyte i sekunden. Så jävla spritt. Det här ser riktigt goda ut faktiskt. Fried drumstick. Varför tillagar du inte dem i crockpotten? Det är för att de höll på att dö. Ja, still. Ja, men han skulle inte hunnit. Mm-hmm. Det var den modellen alltså. Ja. Ja, nu blir det mörkt. Har jag någon yxa här? Nej, jag har ingen yxa här. Jag har inte ens någon flinta här. Vad är det här? Det går med 70 megabyte i sekunden, det är rätt bra. Fart. Det låter inte alls bra. Inte? Nej. För att? För att det är långsamt. Det är från... Stämmer monsterkött också, vi har så mycket från mat. SSD till hårddisk. Ja, jag får 200. Ja. Jag fick 200 göra... förut, men det gick ner sig. Så ja, och sen behöver vi... Åtgärder. Där. Vad händer här då? Nej, jag ser ingenting. Okej. Okay. Fyra plankor, det var det som var grejerna. Jag behöver en yxa. Jag behöver flinta. Och nu jävlar. Nej. Gick upp i 200 typ en sekund. Och sen så gick det ner. Ja, men minns att du släppte lite flinta här nere någonstans. Ja, visst det bär i alla fall. Jag är ledsen, jag trodde inte det skulle ta så här jävla lång tid. Det är något fel här. 2 minuter kvar. Här har vi mullvadar också. Massa mullvadar. Och bin. Hur många gig var det här då? Jag har ingen spade heller. Måste ju vara typ 40 gig eller någonting. I'm not prepared. Var det får vara flinta. Det är som att någon har blivit grodad här. Det finns bara ett liksom... Det finns bara ett sammanhang som man kan säga det som någon förstår. Ja, men du förstår vad jag menar. Ja, du hittade random saker på marken. Ja. Det fanns 3 morötter här, men jag tänker att jag plockar inte dem för att... Det är bättre att vi minns vart de är någonstans. Jag tror att vi överlever till vinter. Ja, men jag tänker att det är lika bra att planera fram till dess. Vi hade en stor grisby med massa morötter också. Mm, det är det som är grejen. Att ingenting växer ju. Så kött får vi väl få tag på något sätt. Alltså det är kaniner och fåglar och grejer. Men grönsaker är värre. Mm. Och frön. Frön, de kan man ju då plantera på sommaren och äta på vintern. Vi måste skramla mer av bäffelskit. Ja. Det är inte så svårt att nära. Ja, precis. Men vi måste ändå göra det. Och ju snarare vi gör det, så bättre. Nu är det bara 2 gig kvar. Så. Jag vet inte varför jag gick hela vägen upp hit. Varför jag gör en yxa, men... Jag skulle gjort en spade också. Men jag har ingen flint, alltså. Ugh. Oh, hur mycket var det där? Alltså. Jag måste kolla hur många gig det var. Så det var desktop, de två och
den, så vi kan ju kolla hur många den här är på. 23 gig och Far Cry. Oh wow. 78. What? Ja. Okej. Okay. Jag måste hitta mera flinta. Alltså, det här. 52 gig ledet mina system. Okej, okay, nu kör vi dem. Du har antagligen massa flinta. Jag? Ja. Antagligen. Jag fattar det. När man startar. Jag behöver det. Ja, okej. Okay. Ska få det. Då ska vi se. Var är Dine Lan? Jonas vackra värld. Alrighty. Here I come. Så ja. Jag har 16 flintar, ja. Bra. För som sagt, jag behöver det. Vad är det för massa verktyg som ligger? Nej, det var inte det. Det var bara en pickaxe. Okej. Okay. Så vad gör vi? Jag ska göra... Jag vill ha en spade. Vi ska göra en alchemy engine. Hur hungrig är du? Inte alls hungrig, eller ja. Heller, för jag har två köttbullar som har... Ja, jag vet. Har hämtat skit. Men du kan ge mig de två. Eller ge mig en av dem. Mm. Ja, jag måste hinna ringa och hämta skit, jag lägger dem här. Se till att ingen äter upp det. Det är båda två där. Nej, en. Okay. En av de tre köttbullarna. Det är tre köttbullar. Som du ser. Så. Så vad var bäfflarna? Ja, de är bara här uppe. Alrighty. Det finns flera olika liksom grupper med dem på olika ställen. Fick han någon flinta av dig? Sprang du iväg utan flinta? Men jag är snart hemma, jag ska bara hämta bajs. Du där, Chester, ta dem där. Och dem. Jag ser vad du menar med att de var olika grupper här. Ja. Två... Nej. Jag behöver... En till. Ja, det var gräs. Så. Så där ja, äntligen. Nu får du flytta på din Chester. Här ska byggas. Flytta på det känns. Jag sa inte att jag måste flytta på den där också. Nej, du, nej inte du Chester, ta den där och lägg den där. Så, och sen så ta den där. Bygg den där, så ja. Vad var det nu vi skulle bygga? Jag minns inte. Jo, en lightning rod va? Det var väl inte det enda, men det också. Mera guld och mera sten. Hade vi inte massa kugghjul också? Massor av kugghjul vet jag inte. Men... Jo, det hade vi. 7 stycken. Var är de då? Här i. Okej, okay, bra. Ge mig. Flinta. Ja. Vart har vi bajs? Jag vet inte. Här. Så, jag kan plantera här. Just plant them round. Sån här massa frön, vart har du frön? Frön, det har jag på mig. Okej, okay, bra. Du kan ta dem här. Jag har ingen spade, det kan jag ta och göra. Måste jag hänga pinnar? Jag har pinnar. Här. Jag tror inte behöver äta trä. Okej, okay, så det är mitt i sommar nu alltså. Jätteliten natt och... What? Aha, okej.
Natten är kort och dagen är lång. Det är varmt och skönt. Du fixar skit. Jag planterar skit. Kan vi inte fixa mer sten och guld? Ja, okej, visst. Gör det då.